learningphrases.com Խնդրում եմ բաժանորդագրվել իմ YouTube-յան ալիքին։ Հույակապ տեսք ունեք։ Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Ինձ դուր է գալիս քո ոճը. Jag gillar din stil. Jag gillar din stil. Jag gillar din stil. Du պետք է հպարտանաս ինքդ քեզնով. Du borde vara stolt över dig själv. Du borde vara stolt över dig själv. Du borde vara stolt över dig själv. Ինձ դուր է գալիս քո վերաբերմունքը. Jag gillar din attityd. Jag gillar din attityd. Jag gillar din attityd. Du hianali unkndires. Du är en bra lyssnare. Du är en bra lyssnare. Du är en bra lyssnare. Yes, sirum em ko jpite. Jag gillar ditt leende. Jag gillar ditt leende. Jag gillar ditt leende. Du hiaskanches. Du är underbar. Du är underbar. Du är underbar. Ինձ դուր է գալիս քո անունը. Jag gillar ditt namn. Jag gillar ditt namn. Jag gillar ditt namn. Zainet hianalie. Din röst är fantastisk. Din röst är fantastisk. Din röst är fantastisk. Ինձ դուր է գալիս քո անկեղծությունը. Jag gillar din öppenhet. Jag gillar din öppenhet. Jag gillar din öppenhet. Du iskapes ujeres. Du är riktigt stark.
Du är riktigt stark. Du är riktigt stark. Ինձ դուր է գալիս քո նոր սանրվածքը. Jag älskar din nya frisyr. Jag älskar din nya frisyr. Jag älskar din nya frisyr. Du ինձ ես տալիս. Du ger mig hopp. Du ger mig hopp. Du ger mig hopp. Ես հիանում եմ քո խիզախությամբ. Jag beundrar ditt mod. Jag beundrar ditt mod. Jag beundrar ditt mod. Du bolorits hamar nershanchanki aghpyures. Du är en inspiration för oss alla. Du är en inspiration för oss alla. Du är en inspiration för oss alla. Ես գնահատում եմ քո ազնվությունը. Jag uppskattar din ärlighet. Jag uppskattar din ärlighet. Jag uppskattar din ärlighet. Du hianali humoris gatsum unes. Du har ett stort sinne för humor. Du har ett stort sinne för humor. Du har ett stort sinne för humor. Ես այնքան բախտավոր եմ, որ ճանաչում եմ քեզ. Jag är så lycklig att få känna dig. Jag är så lycklig att få känna dig. Jag är så lycklig att få känna dig. Շատ հաճելի ես բուրում. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. Ես անընդհատ քո մասին եմ մտածում. Jag kan inte sluta tänka på dig. Jag kan inte sluta tänka på dig. Jag kan inte sluta tänka på dig. Du är en kan relaties. Du är så smart. Du är så smart. Du är så smart.
Ինձ դուր է գալիս քո քայլելու ձևը. Jag gillar hur du går. Jag gillar hur du går. Jag gillar hur du går. Ինչպես միշտ ցնցող տեսք ունես. Du ser fantastisk ut, som alltid. Du ser fantastisk ut, som alltid. Du ser fantastisk ut, som alltid. Ինձ դուր է գալիս քո մտածելակերպը. Jag gillar hur du tänker. Jag gillar hur du tänker. Jag gillar hur du tänker. Du iskakan enkeres. Du är en sann vän. Du är en sann vän. Du är en sann vän. Ինձ դուր է գալիս քո էներգիան. Jag gillar din energi. Jag gillar din energi. Jag gillar din energi. Du hianali orinak es boloris hamar. Du är ett bra exempel för oss alla. Du är ett bra exempel för oss alla. Du är ett bra exempel för oss alla. Ինձ դուր է գալիս քո ինքնավստահությունը. Jag gillar ditt självförtroende. Jag gillar ditt självförtroende. Jag gillar ditt självförtroende. Քո գաղափարները լավագույնն են. Du har de bästa idéerna. Du har de bästa idéerna. Du har de bästa idéerna. Ես հիանում եմ քո հաստատակամությամբ. Jag beundrar din uthållighet. Jag beundrar din uthållighet. Jag beundrar din uthållighet. Du ainkan yurahatukes. Du är så unik. Du är så unik. Du är så unik. Yes,
Շատ եմ հավանում քո տեսանյութերը. Jag älskar dina videor. Jag älskar dina videor. Jag älskar dina videor. Du iskapes arranznahatukes. Du är verkligen något speciellt. Du är verkligen något speciellt. Du är verkligen något speciellt. Yes, sirahvats em kes. Jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Jag är kär i dig. Du är vi sjöes. Du är en solstråle. Du är en solstråle. Du är en solstråle. Yes, hianum em ko anmichakanutyamb. Jag beundrar din spontanitet. Jag beundrar din spontanitet. Jag beundrar din spontanitet. Du andimadrelies. Du är oemotståndlig. Du är oemotståndlig. Du är oemotståndlig. Ինձ դուր է գալիս քո խանդավառությունը. Jag gillar din entusiasm. Jag gillar din entusiasm. Jag gillar din entusiasm. Du herateses. Du är en visionär. Du är en visionär. Du är en visionär. Yes, hianum em ko lavatesutyamb. Jag beundrar din optimism. Jag beundrar din optimism. Jag beundrar din optimism. Du arjani es vor hents hima grkem kes. Du förtjänar en kram just nu. Du förtjänar en kram just nu. Du förtjänar en kram just nu. Du
Ես իրոք հաճույք եմ ստանում քեզ հետ ժամանակ անցկացնելուց. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Jag gillar verkligen att umgås med dig. Du misst en kan lavnes. Du är alltid så trevlig. Du är alltid så trevlig. Du är alltid så trevlig. Ես հավանում եմ քո նոր կոշիկները. Jag älskar dina nya skor. Jag älskar dina nya skor. Jag älskar dina nya skor. Քեզ պայծառ ապագա է սպասվում. Du har en ljus framtid framför dig. Du har en ljus framtid framför dig. Du har en ljus framtid framför dig. Ես սիրում եմ քո ստեղծարարությունը. Jag älskar din kreativitet. Jag älskar din kreativitet. Jag älskar din kreativitet. Du hazor kines. Du är en kraftfull kvinna. Du är en kraftfull kvinna. Du är en kraftfull kvinna. Ես այնքան ուրախ եմ, որ գտել ենք իրար. Jag är så glad att vi hittade varandra. Jag är så glad att vi hittade varandra. Jag är så glad att vi hittade varandra. Du շատ գրավիչ տղամարդ ես. Du är en mycket attraktiv man. Du är en mycket attraktiv man. Du är en mycket attraktiv man. Ես այնքան ուրախ եմ քեզ տեսնելու համար. Jag är så glad att se dig. Jag är så glad att se dig. Jag är så glad att se dig. Du hianali marmin unes. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp.
Du har en fantastisk kropp. Yes, hianum em keznov. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Kotsnognere petk e vor shat hpart linen keznov. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Yes, vstahum em kes. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Kojepitn ins misht urakhatsnume. Ditt leende gör mig alltid glad. Ditt leende gör mig alltid glad. Ditt leende gör mig alltid glad. Gitem vor karoges da anel. Jag vet att du kan göra det. Jag vet att du kan göra det. Jag vet att du kan göra det. Duk im sirats derasanuhinek. Du är min favoritskådespelerska. Du är min favoritskådespelerska. Du är min favoritskådespelerska. Yes, sirum em kohoselu zeve. Jag älskar hur du pratar. Jag älskar hur du pratar. Jag älskar hur du pratar. Du lav martu hambavunes. Du har rykte om att vara en trevlig person. Du har rykte om att vara en trevlig person. Du har rykte om att vara en trevlig person. Ես շատ ուրախ եմ, որ հանդիպել ենք. Jag är så glad att vi träffades. Jag är så glad att vi träffades. Jag är så glad att vi träffades. Artakark teskunes. Du ser fenomenal ut.
Du ser fenomenal ut. Du ser fenomenal ut. Ես հիանում եմ քո ռետորական հմտություններով. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Jag beundrar dina retoriska färdigheter. Du շատ բարի ես. Du är så snäll. Du är så snäll. Du är så snäll. Ինձ դուր է գալիս քո առոգանությունը. Jag gillar din brytning. Jag gillar din brytning. Jag gillar din brytning. Du ait gestov fantastik teskunes. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Du ser fantastisk ut i den klänningen. Yes, kesirumem. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Du hianali paruhies. Du är en fantastisk dansare. Du är en fantastisk dansare. Du är en fantastisk dansare. Yes, havatum em kes. Jag tror dig. Jag tror dig. Jag tror dig. Du lav tjashakunes. Du har bra smak. Du har bra smak. Du har bra smak. Yes, havatum em ko ujerin. Jag tror på dig. Jag tror på dig. Jag tror på dig. Du anirevakayeli tagandavor yerkiches. Du är en oerhört begåvad sångare. Du är en oerhört begåvad sångare. Du är en oerhört begåvad sångare.
Ես այնքան հպարտ եմ քեզնով. Jag är så stolt över dig. Jag är så stolt över dig. Jag är så stolt över dig. Du աշխարհի ամենալավ մայրիկն ես. Du är den bästa mamman i världen. Du är den bästa mamman i världen. Du är den bästa mamman i världen. Ես ուզում եմ տեսնել քեզ. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa dig. Jag vill träffa dig. Քո երջանկությունը վարակիչ է. Din lycka är smittsam. Din lycka är smittsam. Din lycka är smittsam. Ես ուզում եմ գրկել քեզ. Jag vill gosa med dig. Jag vill gosa med dig. Jag vill gosa med dig. Du յուրահատուկ հայր ես. Du är en enastående far. Du är en enastående far. Du är en enastående far. Ես ուզում եմ օգնել քեզ. Jag vill hjälpa dig. Jag vill hjälpa dig. Jag vill hjälpa dig. Du einkan lavnes. Du är så söt. Du är så söt. Du är så söt. Ես սիրում եմ քո աչքերը. Jag älskar dina ögon. Jag älskar dina ögon. Jag älskar dina ögon. Du einkan zvarchali es. Du är så rolig. Du är så rolig. Du är så rolig. Ես ուզում եմ համբուրել քեզ. Jag vill kyssa dig.
Jag vill kyssa dig. Jag vill kyssa dig. Du petke modellines. Du borde vara en modell. Du borde vara en modell. Du borde vara en modell. Ինձ դուր է գալիս քեզ հետ աշխատելը. Jag älskar att arbeta med dig. Jag älskar att arbeta med dig. Jag älskar att arbeta med dig. Du urachutjun es patjarum ko shrjapatin. Du ger glädje till det omkring dig. Du ger glädje till det omkring dig. Du ger glädje till det omkring dig. Ես ուզում եմ քեզ երջանկացնել. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Du im herosnes. Du är min hjälte. Du är min hjälte. Du är min hjälte. Ես ուզում եմ ամուսնանալ քեզ հետ. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Du einkan meiches. Du är så charmig. Du är så charmig. Du är så charmig. Ես կուզենայի ապրել քեզ հետ. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Jag skulle gärna vilja bo med dig. Du hrashali es. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Du är fantastisk. Ես ուզում եմ քեզ նման լինել.
Jag vill vara som dig. Jag vill vara som dig. Jag vill vara som dig. Ես ուզում եմ քեզ հետ լինել. Jag vill vara med dig. Jag vill vara med dig. Jag vill vara med dig. Du im kyanki sernes. Du är mitt livs kärlek. Du är mitt livs kärlek. Du är mitt livs kärlek. Duk hianali usutsichek. Du är en bra lärare. Du är en bra lärare. Du är en bra lärare. Շնորհակալ եմ ինձ հետ խոսելու համար. Tack för att du pratade med mig. Tack för att du pratade med mig. Tack för att du pratade med mig. Շնորհակալ եմ աջակցության համար. Tack för ditt stöd. Tack för ditt stöd. Tack för ditt stöd. Շնորհակալություն օգնության համար. Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Շնորհակալություն բարի խոսքերի համար. Tack för dina vänliga ord. Tack för dina vänliga ord. Tack för dina vänliga ord. Շնորհակալ եմ իմ տեսանյութը դիտելու համար. Tack för att du tittade på min video. Tack för att du tittade på min video. Tack för att du tittade på min video. learningphrases.com Խնդրում եմ բաժանորդագրվել իմ YouTube-յան ալիքին